Där gräset, där satt en man och led en hund. Hej du, spelar man kan svara på min fråga. Den är ärlig, vad jag menar var ju hon. När vår Herre släcker livets låga, och det är dags att lämna denna jord. Nu tar vi den! För man tar hunden med sig in i himlen. Jag hör inte, kom igen! Han är snäll och han har varit en riktig vän. Han är klog och fin, han är klog och fin. Och skatten är betald. Får man ner och spelar man, ja då blir jag glad. Jag svarade lite enkelt.